Jag blev frestad av Satan. Och det är någonting som jag aldrig trodde att jag skulle bli. För det står ju här i Bibeln om när Satan frestade Jesus. Och det är ju någonting som jag trodde aldrig det skulle hända mig. Jag blev ju inte frestad på samma sätt som Jesus blev. Men jag blev ändå frestad. Jag ska läsa här nu ifrån Bibeln hur det var när Jesus blev frestad. Och det läste jag i Matteus evangeliet kapitel 4 vers 1-11. Där står det: sedan fördes Jesus av anden ut i öknen för att frestas av djävulen. Och när han hade fastat i 40 dagar och 40 nätter blev han till sist hungrig. Då kom frestaren fram och sa det till honom: om du är Guds son, så befall att de här stenarna blir bröd. Jesus svarade: det står skrivet, människan lever inte bara av bröd utan av varje ord som utgår från Guds mun. Sedan tog djävulen honom till den heliga staden och ställde honom på tempelmurens utsprång och sa det: om du är Guds son, så kasta dig ner. Det står ju skrivet, han ska ge sina änglar befallning om dig. Och det ska bära dig på händerna så att du inte stöter din fot mot någon sten. Jesus sa det till honom: det står också skrivet, du ska inte fresta Herren din Gud. Därefter tog djävulen honom upp på ett mycket högt berg och visade honom alla riken i världen och deras härlighet. Och han sa det: allt detta vill jag ge dig om du faller ner och tillber mig. Då sa det Jesus till honom: gå bort Satan, tydligt står skrivet, Herren din Gud ska du tillbe och endast honom ska du tjäna. Då lämnade djävulen honom och se, änglar trädde fram och tjänade honom. Så vi ska aldrig ta någonting från Satan. Vi ska aldrig tacka ja. Om Satan skulle komma, som vilket är helt fullt möjligt, och om han skulle komma och fresta oss, så måste vi säga nej. Säljer vi oss till Satan, så kan vi få oss en kort tids njutning. Eller en kort tids falsk glädje, eller vad det nu är som vi får. Men efter det så är det inte bra. Vi har inte Jesus i våra liv. Jag har ju pratat med Satan många gånger. Jag har länkat till den videon. Under denna videon så kan ni se en länk till den videon där jag förklarar hur det var när jag pratade med Satan. Och hur jag fann Satans röst. Det är nog därför som Satan senare. För jag pratade med Satan och sen valde jag, nej, jag vill inte prata med Satan mer. Liksom det är inte bra att göra, det kände jag. Jag slutade prata med Satan. Och sen för några månader sedan när jag inte pratade med Satan, kom han och frestade mig. Men jag tackade nej till det han erbjöd. Sen med tiden så var det några gånger som jag började prata med Satan, har jag för mig igen. Och sen var det så senare så fick jag en dröm med en vers ifrån Bibeln. Det var ifrån Jakobs brev kapitel 4 vers 7. Där står det: underordna er därför Gud, stå emot djävulen så skall han fly bort från er. Så jag förstod att det var Jesus som ville tala om till mig att jag måste sluta prata med Satan. Och då slutade jag prata med Satan. Och efter det har han inte stört mig någonting. Jag har förstått det att det är mitt egna fel om jag släpper in Satan och börjar prata med honom. Om jag bara står emot honom och bara ignorerar honom, så försvinner han. Däremot den gången jag blev frestad, då gick det inte att stå emot. Då kom han in i alla fall. Men jag är säker på att det var Jesus som tillät honom att bara komma in till mig och fresta mig. Eftersom att han var tvungen att fresta mig antagligen. Men jag vill säga till er alla er där ute. Sök aldrig någonsin upp Satans röst. Gör aldrig det. Det finns ingen som helst poäng med att prata med Satan. Det är bara dåligt på alla olika sätt och vis. Det ni ska göra är att söka efter Jesus röst. Och vara väldigt försiktiga. För Satan kan komma och säga att det är Jesus. Så var väldigt försiktiga och be mycket till Jesus om det här. Så att ni inte blir lurade av Satan.
Och om Satan skulle komma till er och fresta er, så måste ni säga nej. Ni måste säga nej. För om ni säger ja, så kommer Jesus lämna er. Ni kommer bli fördömda. Så jag vill bara tala om det här. Gud välsigne er.